Det är det bästa av det bästa av. Det är det bästa av det bästa av. Martin Buhs bästa av. Casually switching props like a pro. Det är enda jag är. Han är död. Fuck. Du stod helt fel håll. Jaha. Det var därför jag stod. Han springer som en flaska. Som en flaska? Hur fan springer en flaska? Vad springer de? Picked up med kit. Akta bakom dig och bär bakom dig! Vad håller du på med nu, fucking? Nej! Ah, vrick dig, man! Wang! Bang! And then I jump off. And you fall down. And you live because you float. And then I... Jävlar vad du... Jag visste att hästar och åsnor kunde flyta. Men jag trodde fast inte att de kunde flyta så mycket. What the hell is going on here? Ja, exakt. Och jag har också fixat en... Okay, hör du det? Oh. Har du tagit det hållet nu? Vad fan, vad konstigt. Välkommen in. Vad är det? Alltså, okej. Okay. Sluta prata i komradion. Det är något... Den är jättekonstig. Den... Alltså, det du sa för 3 minuter sedan hör jag nu. Va? Ja. Vänta, jag springer långt härifrån. Vänta. Nu hör jag det. What the hell? Vad är det som händer? Ska vi... Oh. Nu kommer det. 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 Sluta på dig. Pipare! Kom här! Kom här! Kom här! Pipare! Oh jävlar. How the hell am I supposed to... How am I supposed to know what the code is? Alltså jag kan inte göra något för jag... Ah! What the fuck? Jag vill inte vara med mer. Jag som tycker att Matti Mum är bäst. Hult som säger på sin stream att det är lätt att vara bättre än Matti Mum. What the... Fuck, I have been betrayed by my own. Hulten, Hulken, Smulkman, what do you have to say in your defense? Oh, you want to fight? You want to fight me? Ja, just det. Nej! Aj, jag blev... Man har så ingen fart annars. Vad fan hände? Kolla på mig, Hult! Va? Vad måste kolla? Vad fan frågan om? Det är du vad du knäckt var! Kom grabbar! Kom grabbar! Vad är witchen till höger här? Nej, det är... Jocke med kniven! Kolla, han har fastnat i skylten! Han har såhär slickat på stången, men det är för kallt ute. Åh, hon sitter precis vid witchen ju! Ah! Oj! Nej, för... Hjälp! Waiting on you, kid! Okej... Åh, nej. Vänta. Nej. Åh, oh, nej. Nej. We did it! Easy! Lester's waiting for us at the lockup. All the... Oh, man, you... Oh! Snusk! Okay, wait. We can work with this. Bouncy vehicles is not... Nej, men vad fan? Ursäkta. Ursäkta, hej. Var taket på botten eller botten... Eller taket på golvet eller golvet på taket? Okej. Okay. Jag vet inte. Du måste välja någon. Fort. Så är det igen. Okej. Okay. Tack. Tack så mycket. Tack för mig. Alltså. När det är två Skyrim NPC som pratar med varandra. Ska vi köra stensax påse? Vi kan köra stensax påse. Nej, vi har glömt dem då. Stensax påse. När missade jag det här? Det var igår. Vad fan, jag är borta en dag som missade. Ska vi köra stensax påse?
Okej, okay, då ser jag hur fan gör ni det där ljud? Okej, okay, hur? Sten, sax, pås. Ja! Vann han nu då? Eller vann? Vi vann. Jaha, så det är du och jag. Sten, sax, pås. Where the fuck is this son of a gun? Ja, här är han! Vart är han? Nej, det var tur! Ljuset stod! Oj! Här är han! Var är han? Var är han? Josef, var är du? Var är han här, Josef? Han är in! Oh, yes! Oh, what? Han är vi! Han är vi! Där! Var är han? Men var är här? Var är där? Var fan är du? Han är här! Han är här! Vad fan? Alltså jag har så varför tog jag med så jäkla mycket netherrack? För jag tänkte att jag skulle behöva gå hela vägen. Ja, så var det. Nu ni. Ska vi börja bygga mot det endcity där borta. Alltså tänk om det här skulle funka nu. Jag hoppas att det här fungerar. Så då borde det här funka. Okej, okay, nu fick jag den att bli helt tysk. Och det går bra. Och det går bra. Och så svänger vi. Tappar lite fart. Och det går bra. Och det går bra. Det går bra. Det går bra. Det går bra. Det här kommer gå galant. Och nu upp här. In i Portales. I'm on a stairway to hell. No, please. What the fuck? Okej, jag tror jag ska in här. Brum, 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 brum. I don't know where I'm going. I'm just running. Hello. All right, all right, all right, all right. I'm running. I'm running. I'm running! Ah! No! Ah! What nu då? Ah! Stop! Ah! Where am I going? Here? I'm going down here. Where am I going now? Inte dit! Ah! Wow! Där borta. Det är dit jag ska. Go, go, go. Just go, just go, just go, just go. Fuck the shell shit. Fuck the shell shit. Fuck the shell shit. Fuck the shell shit. Oh my god, jävla skit, don't kill me, don't kill me, don't kill me, I wanna live, I wanna live. Shall shit, shall shit, more like fuck you, fuck you. Okay. Mining away, I am dead soon, that's okay, I pooped in my pants. Alltså det är någonting med hur du säger det som är så jävla... Apple. Alldeles jävla POS scratch. Kommer på att man är hos kungen. Så här, äpple. Apple. Vilken är din favoritfrukt? Äpple. Apple. Apple. Äpple. Man hör att du gråter så jävla mycket. Tack så mycket Swedengirl98 för 18 månader. Thank you. Som Josef skulle ha sagt, då har vi två barn. Där kommer en Janne här nu. Han sprängde dem i en säng. Jag glömde ju det. Det kommer ju vara såna här jävla Bedwars Lucky Island Pro Minecraft players här inne. Fan alltså. Här till vänster är mest. Lägg av! Varje gång man öppnar i så lägger han ut en picknick. Liksom persienning eller persenning eller vad fan heter det? Vad hette det, sa vi? Persenning. Persen. Okej, okay, vänta. Vi försöker en gång till. Vad hette det, sa vi? Persien... Vad heter det? Persenning någonting. Okej, okay, du får ett försök till. Jag ska se hur det här är. Du försöker bara göra narra med ännu mer. Ja, men ett försök till. Du kan klara det. Kom igen! Vad heter det? Heter det persien eller heter det persenning eller heter det något annat? Persenning någonting. Det är inte persien såklart, men det är någonting sånt. En jävla plastflikgrej bara som man lägger över hus. Ta det fan, vem bryr sig? En presenning. Vad sa du, persenning? Nej, presenning. Presenning, ja. Är det så det heter? Ja. Så. Och sen ställer du dig där och så gör vi... Nej! No! Stone! No! What the fuck!
Det var jättekul att du ville vara här just nu, Iron Golem. Men du förstörde lite min plan. Oh no. Damn it. Damn it! Hur ska det vara så? Det skulle ju funka så! Man ska... Sluta kasta. De kastar från alla håll och kanter. Det här är inte bra. Slut. What? Han kastar sönder båten som ett svin. Han träffade honom. Följ efter mig nu. Nej, men vad fan gör du här uppe? Bort. Okej, följ efter mig nu. Ah! Nu är frågan. Vad är du sugen? Vill du ha lite läder? Kläder? Ja, jag vill gärna ha lite läderkläder. Och för att göra det så behöver jag lite iron. Har jag lagt min iron? Ska man ha kläder för väder så ska det vara av läder. Kläder för väder ska det vara av läder. Har du något järn på dig så kan du ge mig det. Annars blir jag ledsen. Men jag hade det så det gör ingenting. Jag rappar varje dag. Så. Jag märks inte att du rappar varje dag. Amen, Josef. Hjälp! Hjälp! Ända bak, hjälp! Kom här! Ja, jag hjälpte dig. Nej, det var Hult. Och dra till Hulten! Hjälp! Jävlar vad du hade zombies på dig alltså. Sa du dra till Hulten? Ja, nej. Dra till Hulten så. Ja. Är det några bieffekter du har i morgon? Alltså, okej. Jag hör att han har somnat här. Jag får ta hem honom. Förstör ni grödorna här? What the crap? What? Va? Vad hände? Va? Timmy, vad tycker du om min spot då? Jag tycker den är väldigt bra faktiskt. Så ser vi hur länge det här går. Åh, där är han! Stig! Han är inne i krypinnet här, Robin. Han kommer ut andra hållet. Han kommer ut andra hållet nu. Vart är du? Spring, lilla köttbit! Spring! Nej! Han fick han. Missade inte ett skott. Vart är du, Josef? Jag är vid bilden på Sinaners här borta. I en trapp. Vad fan är han? Det är mig de skrattar åt ju. Här är jag, här runt. Jag är här någonstans. Nej! Nej! Men va? Är, alltså du måste kolla nya glasögon alltså, någonting har ju hänt alltså. Du måste uppröra en vanlig människa, alltså det var innan du såg. Vafan! Ja, jag är en fisk som rullar ner. Jag tumlar runt tills jag inte kan mer. Ja, jag är en fisk som rullar ner. Jag tumlar runt tills jag inte kan mer. Jag har flytt ifrån min skål, visar ingen nål. Ryggen fylld av nål, håll ditt avstånd är mitt råd. Rullar ner för backen, 50 hål i nacken. Jag gör som min kompis och jag spränger hela marken. Kan inte sluta rulla. Kan inte få mig sluta rulla. Kan inte sluta rulla. Kan inte få mig sluta rulla. Ja, jag är en fisk som rullar ner. Jag tumlar runt tills jag inte kan mer. Ja, jag är en fisk som rullar ner. Jag tumlar runt tills jag inte kan mer. Where is everybody, allihopa, everybody? Jag tror jag måste åka till jobbet faktiskt. Oh. Right. Ah! Ah! Bro, what the fuck? Du har ju helt glömt bort hur Björn ser ut. Sekunder då skrattar ingen gör ett ljud. Man hör bara...
Do the dancing. Väldigt bra. Vad duktiga ni är. Timmys knän orkar inte. Nej, nicka bara lite med huvudet. Nu är vi uppe i... Oj. Oj. Hold me, Albin. Hold. Oh, I can see the whole world from here. Vänta, men reagerar inte när jag når donerade. Oh, sorry. Vänta, vad är den? Vill... Tack så mycket, Vilbox. Can I do that? Oh, yes, do it. Oh, shit! 20 crowns? What? I'm gonna buy a whole house for the living apartments. Fortnite, battle, rockal allt. Thank you. Dancing, thanking you. Thank you. Thanking. Så, nu lät jag vara nöjd. Nu ska jag inte ställa. Det är den mesta tacken någon har fått. Deadly aim. No. Wait, betyder det att om jag siktar på Ronald så kommer det att spräng... Kommer han att dö, eller? I'm fixing it. Don't let him sneak up on me, okay? Nej, jag ska inte det. Fan! Om jag kan ta mig dit. Det känns svårt att ta sig till den här ön bredvid faktiskt. Jag löste pusslet. Jag var så oförberedd på att jag skrattade som en jävla idiot. Det mest maniska skratt är någon som... Precis vaknade jag. Åh jävlar vad du glider fram! Vad gör du? Yeah. Och vad håller du på med? Vart ska du? Jag gör ingenting. Hur mår du? Vad fan är du Michael Jackson? Du kan bara glida fram på fötterna. Vad händer? Shama ona! Och jävlar du glider! Det var som att du gjorde så här en målgest i fotboll och sen du bara fortsatte glida. De har även glidmedel över hela fotbollsplanen typ. Här är Oh! Vad är det här inne då? Det är små götter. Ja, det är bara att prova. Kör grabbar, jag står här så känns man. Jag ställer mig på det säkraste stället. Det var en som sprang in under kjolen på dig och inte kom ut. Nej, jag... Ja. Det är first aid kit. Oj, what a chick. Oj! Oj! Oj, här måste jag... Nej, men vad? Aj! Ja, du snodde ju hans grejer. Ja, mannen. What the fuck? Oh my god, det är så många gnomes! Kom hit, jävlar! Jag har ett svärd, vad ska jag göra? Jävlar, vad det är vev! Är du död? Hallå? Nej, jag kommer ju dö! No! Ah! Jag trodde ju fan att de skulle be... Aj, ja. Okej, okay, så vi överlevde i... 0 dagar! Bara så du vet, desto mer du tittar runt, desto större procent är det att Celerina kommer. Så om du skakar kameran mycket kommer de fram. That's not true. Skaka. Okej, okay, det måste jag testa. Nothing happens! That was a lie. It was not a lie! Oh, god. Okej, okay, vad gjorde jag här? Skaffa sängar sen då också. What did I do here? Oh no. Nej! Vad fan! Jag visste inte att det här var Josef som har gjort det. Det här är ju jävligt kul alltså. Josef har börjat med någon ny grej som är oh no, jag ska svänta markt. Det är så jävla dumt men så jävla kul. Jag kollade inte på vem det var som hade gjort den innan jag kom. Jag tänker att vi kan göra det här till en nice YouTube-challenge som vi spelar in till vår YouTube-kanal här på Yaraön, liksom. Ah, okej. Okay. Fan, har du kameran igång? Ja, jag har kameran igång. Nu är det då. Tja, Max Nyman. Välkomna till min vlogg, Tja-tja-vloggen. Jag hade tänkt att riskera mitt liv genom att hoppa över här. Bara för att Bumbia, han är så jävla feg den där snubben alltså. Ja, jag är så jävla feg alltså. Ja, exakt. Så nu jävla ska vi köra en liten grapple-look här. Och så ska vi svinga oss över till andra sidan. Vi får se hur det går. Åh, jävlar vad högt upp du land. Okej. Gick det bra? Ja, det gick skitbra alltså. Jag låter på andra sidan typ. Där borta. Där var hur? Åh, jävlar. Oh my god. Fan vad stort det var.
Oj, tänk om den inte får plats i min dator. It is the size of half a finger. Wait, we have to analyze this. Okej, okay, så vi kollar på alltså 33 centimeter. Och sen här har vi 10. 5,5 krensimeter. Jävlar, alltså fattar ni? Oh, såg ni det här förresten? Vänta, hallå? Vad är det där? It is Matemum God Gamer merch. Oh my god, available at matemum.se. Oh my god. Och nu finns det till och med mössor, God Gamer mössor på matemum.se. Oh my god. If you cold on the head, put the God Gamer cap on your head. Hey, it's a service to the fucking community. Alltså, varför vibade de så hårt? Trusted blood. He was dead, but he was still trusted. Åh, jävlar. Ja, okej. Okay. Det står en kille här. Det står en kille här. Det står en kille här. Kom igen nu. Nej igen, du skojar! Fucking, fucking fuck! Jag är så långsam! Jag ska göra en ny serie här på YouTube som heter My Wife in Minecraft. Och vi ska spela på Minecraft-server 80BK. Det kommer bli asnice. Parkour, fan. Parkour. Fuck. Parkour. Fuck. Parkour. Yes. Parkour. Nice. Parkour. Ah! Oh! Okej, okay, jag behöver bara komma upp där nu. Ah! Vad är det där inne då? Vad är det inne i grottan? Jag ska se. Nu är jag rädd för att det kommer komma en screamer med hubbar. Hello. Alltså kan man se de här svingarna. Ja, där står det så äckligt som G-man. Åh, fy fan. Kom in i grottan. Alltså, fy fan. Kom in i grottan. Nej. Kom in i. Varför kissar han samtidigt? Ja. Okej, okay, vad ska vi göra med en RPG då? Fattar Pauli. Jävlar. Mår du bra? Once upon a time. There was a man named Metbadam, but what he didn't know was that he didn't have a plan. He wanted to be in the Playground VR, but then something terrible happened. Är det någon som vet? Är det någon som har sett Nucke en endaste gång? When face reveal. Oh, det är kanske där jag gör klockan 19 ikväll. Man lämnar dig ensam i 10 minuter och så kommer du tillbaka och är fully geared. What the fuck? Så vi lämnar dem här ett tag. Det var helt koko. Det blir mycket salt vatten. Ja, nej. Åh, jävlar. Här är min. Här är hans skalle. Åh, jävlar, what the fuck. Just, han är ju upp och ner. Han är ju ryggraden i magen här. Knärti! Knärti! Knärti, var är ni? Här i detta karga landskap så vi befinner oss i just nu. Ja, se upp. Man kan få istappar i huvudet, vet ni, på sommaren. På sommaren. Ja, hello. Met by them. Not good with årstider, man. Vad gör ni här?
Hallå. Har ni en permit för att det finns i grottan? Ja, vi, du, har ni verkligen tillstånd för att fiska här? Vi har ju hittat vårt egna fisketillstånd. Ja, det säger. Visa fisketillstånd! Jag tror jag kan skjuta båda rakt igenom ena huvudet och igenom andra huvudet. Okej, okay, jag kör. Jag tror på dig. Oh! Jävlar! Strike! Åh, oh, det där var snyggt alltså. Det här känns som ett rejält leap of faith. Antingen kommer jag dö nu, eller så kommer jag göra något riktigt snyggt. 3, 2, 1. I'm still alive! Fuck. Det var inte så. Det var hänt. Fan. Damn it! Den är, det står att den är på 300 meter. Åh, fan, du kör rakt in i... Varför kör du rakt in i berget för? Oh my god. Jag har en genbögare. Okej. Okay. Det är så passande med musiken om man ser dig liksom buggar genom väggar. Så jag behöver inte en kompass dit. Det jag behöver en kompass till är att få en advancement här. Wang bang. Thank you! Country Lord, take me home to the place I belong. Minecraft Nether is Heather. Country Lord, take me home. Jävla tråkiga. Jävla tråkiga alltså. Robin! Okej, Josef, jag ger dig en chans här nu. Du får gömma, du får springa iväg. Du får springa iväg. Du får en chans här. Nej, jag vill inte springa iväg. Ja, det har du gjort nu för att fan, jag vet det inte. Fan, tog du vägen? Nej! Där var han! Han ser honom! Hade du inte ramlat i kringböcker och krukor och grejer så hade du aldrig hittat den, kan jag säga. Jag sa du hade ramlat i kringböcker och grejer. En är här nere, en flaska. Ja! Gick in där! Ja! Kan du snälla inte skjuta på mig just nu? Okej. Nu måste vi lugna ner oss. Jag kommer dö här! Okej, så det går ju inte alltid som man har tänkt när man ska speedrunna, har vi ju märkt. Den här jävla skeletonen, vad gör den ens där? Grandpa? Screw you gamers! Ah! Fuck! Nu är jag ju in pinlockt här ju. Alltså, det här spelet makar så lite sens. Hitta ett coin. Köp en kaka. Oh, men för att kunna köpa en kaka måste du be om lov från kråkan i skorstenen. Och för att komma till skorstenen med kråkan måste du fan hugga ner ett träd. Men för att hugga ner ett träd måste du köpa en plastkniv så du kan hugga ner träd. Men för att kunna köpa en plastkniv så behöver du den första coinen. Ingenting makar sens. Vill du lyssna på tutan? Ja, funkar. Joink! Landa. Det här är jättesvårt. Ja, det är det. Jaha. Fucking nyhetshelikoptern kraschar. Jag kan kolla. Ja, bilen. Den här. Wow! Oj, jävlar! Parachute. Jag klarar mig. Men vem skulle du släcka? Vad fan tar alla vägen? Jag fattar ingenting. Har du släckt nu eller? Ska det vara släckt? Vem släckte jag egentligen? Jag kan inte ha släkt. Är du min kusin? Är det pappa? Är det du som är släkt? Med mig? Ja, okej. Okay. Kolla mig här nu. Mm. Jag kollar jättenoggrant. V
Very, very nice. Ska vi se om jag kan göra ungefär samma sak. Vi ska se. Och hopp. Jajamän! Oh, yeah! Nu, vi kan göra det här konsekvent nu. För grejen är att vi gjorde en ganska viktig upptäckt. Och den här upptäckten... Alltså, det är nästan pinsamt att säga det här. Vi upptäckte att... Hör och häpna. Det går fortare när du åker pulka om du håller inne W. Linbanan. Okej, vänta nu. Nu ska jag sikta in mig. Sen ska ni få sikta in er. Men stopp, varför? Men vad fan gör du? Nej, men hjälp! Oj, och vad hände? Varför har han åkt med den igenom kroppen? Men fan, du åkte med armhålan. Han är svettad. Men... Aj, det gick ju så här med. Titta på mig. Så vi har placerat all soul sand som behövs. Nu ska vi bara ta bort all dirt som är här. Vi ska wanga bort allt dirt. Och sen så får vi se den här i action, förhoppningsvis. Bort med dirten, bort med all dirten. Ni ska inte klara er härifrån. La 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 la. Guardian ska dö. Och nu vill man ju då inte tappa de här skruvarna ner i datorn. Well, it's good. Man vill inte tappa skruvarna ner i datorn för att... För att... Då har man skruvar i datorn. Yeah, good, very good. Let me introduce to you, Matt Badam, God Shouting Man. Ah! Fuck! Ah! Jag blir fan rädd av mig själv. Ah! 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 Fuck! Ah! Don't shoot me! Ah! Freaking... Okej, jag förstår folks kommentarer nu när folk skriver: jag blev inte rädd för spelet, men jag blev rädd för Martin Boom när han skrek. Jag kan förstå det, jag blir fan rädd själv. More fanart of me and Iris. I'm gonna save this team. Damn it, jag kan inte spela discgolf. En gång till. Par. Hur nära var det där? Hur nära var inte det där? Åh, oh, gick för birdie. Yes! Wang, bam! Oh ja! Birdie, fan så nice alltså. Nej, oh, jag tänkte inte på att det bara var fem hål på den här banan. Hole 5, okej. Okay. Don't choke, Matt Badam. Okej, kan du öppna dörren så vi kanske kan gå ut? Nej, den, nej. Hur många IQ krävs det för att öppna en dörr nu? Ja, men Kim. Oj. Jaha, men är det inte... Då kan man gå upp lite. Ja, du kan gå upp samtidigt. Ja. Den åker upp där. Men den kan inte gå så mycket högre än det. Nej, där är den mack. Va? Du såg en. Jag såg en. Nej! Ja, du. Okej, nu då? Här! Titta, här ska vi in. Ja, ah, okej. Okay. Jag tror Hubbe gick in här. Vad är tanken? Hult, vart är du? Jag är på min egna väg, som sagt. Det till alla, han är på sin egna väg. Och Hubbe, han är så stark. Hubbe, vart är du? Nu är jag här, med min egna väg. Okej, okay, I'm gonna die. Jag kommer dö. Det är det som kommer ske. Det fanns ju för fan inget syre här nere. No! You died. But I lived! Because I didn't lose anything. And I did the thing. Och sen det här handlar om att träffa bullseye. Wang bang. Mitt i mitten. Där ska vi träffa. Jag vet inte ens om... Jag trodde verkligen att den här advancementen skulle vara så mycket lättare. Det måste sitta nu snart.
Hur många skott ska jag behöva skjuta i Minecraft för att få en bullseye? Om jag sätter den här nu i bullseye, då måste jag få advancementen. Det var tyvärr all tid som jag hade för Minecraft idag. Jag tror att jag håller på att gå insane här. För att advancement fungerar ju inte som de ska i Minecraft. Så jag tänker bara bosätta mig här på den här isplätten. Här, ge det ett försök. Se om du kan klara det som ska göra. Just be nice to me! What the fuck is it? Jag blev en fucking raket. Oh! I'm alive! Vilken jävla... Save! Men vad fan är Tonja nu då? Where's my car? Be dead! Aj! Wait for Tonja, vart fan är hon då? Där kommer hon, vad fan försvann hon? Oh no! Ah! Oh, vad rädd jag blev! Oh yeah. Oh, jag trodde det var en person här nere! Oh jävlar vad rädd jag blev! Får hitta medicin. Men det känns som att det ska vara folk här inne. Ja, det kommer en bil här nu! Oh wait! Jag hackar deras sjukhusterminal här! Vad fan, varför gör jag det? Ja, jag sköt visst folk som låg på sjukhussäng här. Okej, okay, vänta till näst. No, don't! Ah! Nej, okej, okay, vi chillar nu. Det kommer ett trappsteg till och när det har kommit, då kör vi. Nu. Du skojar. Ah! Fuck. Och så fast. Där med alla grejer som vi använder och sånt, det kommer vara ett annat storage för det någon annanstans. Jag vet inte vart det kommer vara, men ja, det är på gång här känner jag nu att vi har någonting på gång, men vi ska se. Okej, Peter Pumdille, om du ska bo här, då får du fan inte hålla på att skrämmas och ställa dig vid dörrar och såna saker. Men ja, det är okej för nu. Men snälla, håll lite avstånd kanske nästa gång. Ja, jag vill bara ha koll på att alla grejer är säkra. Vi stänger den dörren där så länge och så låter vi... Peter Pumpnylle, vaka över oss medan vi sover. Känns bra. Lite obehaglig är Peter Pumpnylle, men vi gillar Peter Pumpnylle ändå. Det är en badanka här! Can I pick it up? Can I do something with that? I don't wanna do... Can I have slot to pick up. What do I do with this? Am I not supposed to... Ah! What the fuck? Oh, that's so much easier. Hello? I'm so good at games.com. I'm so good at... I'm such a god gamer.com. I have merch from mattinboom.se. Vi har god gamer merch på mattinboom.se. Gå in, buy if you want to. Jag har precis fått in mössor också. Look, keep your head warm. Nu kör vi. Jag har en git. Okej. Åh, oh, hon kommer! Hon kommer! Nej! Kolla, hon! Åh, nej. Okej, spring efter. Ressa mig, bro. Jag restar. Josef, rädda oss nu. Rädda oss nu, Josef! Rädda oss nu, Josef! Do mistakes. Planned to make a mistake. Did a mistake and say you planned it. Never do mistakes. Oh my god, Hult Place will never do a mistake. Var på den här perfekt redigerade delen av den här videon. Ingenting är på sniskan, allting är perfekt. Man ser hela min facecam. Hult, you're doing amazing. Vad är det för katt? Där är den. Tvitvi är där. Men också... Ah! Sluta kasta saker på mig! Nu ska du få stryk. Yes, okej. Okay. Jag fick död på den. Tvitvi! Jag är här för att rädda dig. Yes! Vi har... Oh, jag håller på att dö. Oh,
Tvi, jag är jätteglad över att du är här, men jag håller fan på att dö alltså. Jag hade ett halvt hjärta. Fan vad det var satisfying att köra det här spelet. Wow. Ah, se upp. Ah, never mind. I missed. Okej, okay. Vi kör igen. Nytt försök, vi har fortfarande bensin kvar så det kan gå. Zang. Hej Tommy, välkommen in på toaletten. I am here to read the news. What the fuck? I said I'm here to read the news. What? It was all an illusion. Ah, fuck, förlåt. Nej, förlåt. Jag kom emot. Oh no. I'm sorry. Timmy, jag är ledsen. Men du får klara det här själv. Jag huggde ner träd under tiden en tvättbjörn höll på att springa upp i det. Mm-hmm. Och nu är trädet inte där, så han står och juckar i luften. Om det är någonting som jag inte vill missa, så är det någon som står och juckar i oändlighet. Ser du den där? Åh, ja, vad fan gör han? Han bara klättrar i träd, men jag huggde ner träd så det finns inte. And I said, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah, I said, hey, I'm a dead raccoon. Här har vi en brödbit och här har vi en checkpoint. Ska man ta brödbiten? Vi chansar. Första försöket kan man alltid chansa på. Oh, it's a big flight, it's a big flight, it's a big flight. I got the big breath with a big flight, the big flight. Och så landar vi här i. Oh my god, gamer am I. Easily as way can be. Can you talk? Are you friendly? Are you my friend? Hon står vid templet till höger. Are you friend with me? Can you write in the book, my dude? Oh! What the fuck is it happening? Oh, står där! Där är hon! Kom här, jag vill stå vid lamporna. Men jag vill stå vid lampan. Hon är där! Se upp! Hon är vid mig! Hon är vid dig! Hon är överallt! Skjut henne! Döl inte! Stopp! Nej! Okej! Okay. That's it! I'm going home! I'm going home! I'm going home! I'm going home! Jag vill inte jobba här mer! La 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 la! La! Kan vi åka hem nu? Where is the portal gun? Okej, kolla. Jag ska visa er God gamer aim här nu. Okej. Okay. Oh! Oh! What? What? Är det det som betyder portal guns? Nu fattar jag. Du, någonting säger mig att den bilen som blinkar, där ska vi vara försiktiga med alltså. Åh, nej, men vad fan? Jag tänkte peka. Vad har du gjort? Vad fan? Jag visste jag inte. Jag ska in på mitt hotellrum och gömma mig. Kan jag hänga med? Du, det vet du fan. Där nere ser jag mina dirtblock. Och den vägen jag tog förut. Nu är jag lite högre upp den här gången. Går den här vägen istället. Varför känns det här så himla bekant för? All right. Well, so close to reaching it. You see it as well? Ah, it's impossible. Jo, ja, fick jag. How? I don't know, my game is glitching. Du sitter fast i båda här nu. Hjälp! Ah, hjälp, jag flyger iväg! Alltså den här, den som du sitter fast med här, är en pixel bred nu. Ja, jag ramlar ner i hålet här. Det är säkert. Åh, jävlar, bröt benen. Ja, jäklar, det var inte 10 centimeter vatten och vatten. Prips! Finns det det? Nice! Cold prips. Klick. Och det är som det här, vad fan heter konstnären? Heter han Salvador Dalí? Ni som har läst bild. Då smälter ju saker. Är det Salvador Dalí? Jag kan ha fel. Men det känns som det nu. Hallå? Zop! What? Jag fick lite déjà vu. Det här är som det här, ni vet, den här konstnären. Ni som har läst bild vet det. Salvador Dalí. Vet ni vad jag snackar om? Det kan vara Salvador Dalí. Men jag kommer inte riktigt ihåg. Vi går in här. Zop! Jag fick lite déjà vu här nu.
Det här ser ut som den här konstnären Salvador Dalí. Ni vet, ni som läser bild. Okej, det där skämtet blev gammalt väldigt snabbt. Men vad fan, det går ju bara runt och runt. Du måste hämta min kropp. Aldrig i livet. Aldrig i livet. Hur åker man härifrån? Jag kan inte åka härifrån ju. Om du hör mig från andra sidan, sätt dig på huk. Du måste hämta min kropp. Nej! Jag vill inte gå ut härifrån. Jag vill inte vara själv. Jag önskar att jag visste hur man kör härifrån. Hämta min kropp. Jag är inte tillräckligt stark. Hämta min kropp. Jag kommer för fan att dö. Jag öppnar dörren åt dig. Hämta min kropp. Nej, alltså. Fy fan. En hand. Va? Har jag en sak och... Det är Rick Roll. Jag sätter... Det är en Rick Roll. Knappar. Ja, jag visste det! Jag är inte dum i huvudet! Jag som ändå tyckte att jag starrade knappen ganska fint. Jag med... Värmer vi upp lite. Where, var fan är min bandhammare någonstans? Det ska vi se. Alright. Lucas Nodge. I sentence you to... 5 days of ban! Ingen är säker från... Rick Roll getting banned, okej? Okay? I will ban you! Och sen så tar vi hissen ner, hämtar the matches, så har vi båda på samma ställe. Okej, okay, mathissen. Nu håller inte jag i någonting förutom 2 stenar och 1 lockpick. Om du dödar mig nu, I will come after you, I will find you and I will kill you. Jag kommer plugga ur dig, okej? Okay? Jag bara hoppas att det inte är någon Hasse Hansson. Men vi går vidare. We continue. Can I open this? My life, my rules. I guess. Are you gonna get... What? What? No! Why are you so mad? Ah! You hit me with the thing! Are you stupid? I'll close you in the... Ah! I closed you in the door! You can't touch me when I closed you in the door! How do I hide in closet? I need closet. How do I do this? I need to... Okej, okay, han flyttar på sig. Bra. Det här är en flash drive. I need this. So that's the ghost? What? Kan du dra upp byxorna lite? I don't like looking at that. Jag hittade ett skolfoto här på... Okej, okay. Alla är med. Då går vi ner i det här hålet. Vad? Jag öppnar dörren, jävla skit. Så, vad? Aj! Men vad? Här har du röd färg om du inte tog det förut. Vem är det här? Jag tror att det där är Megan faktiskt. Men kolla på den där, kolla på bilden som är på väggen. Mm. Den gick inte så under. Ah! Va? Det är ingenting hände med den. Den var helt normal för mig och sen small. Met by them God prankster man. Störst går först. Ah! Ah! Wow! Alltså, Lind går sist. Jag tar brödbit. Ja, men om ni inte vill ha mig då så kan jag väl gå hem då. Bara knuffa ner mig från alla kanter som finns här. Jag har aldrig varit med om något liknande. Ja, ofta den också highlightad. Oh, kör i fatten. Nej, du drar med den. Oj, hallå? Yeah. Oh. Okej, okay. Nu lugnar vi ner oss. Jag tror den är under bilen fortfarande. Åh, jävlar! Nu får du då lugna ner dig. Vart tog den vägen? Här finns en häst. Jag tror kon fortfarande är kvar under våran bil. Wow! Ja, nu kommer jag här med den andra delen. Nu har vi byggt en trappa. Aj, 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 men hjälp! Nej. Oj. Fan. Det är så att man ger en stryk. Kolla. Det är ju props. Grejen är att jag har hittat den, men jag kan inte gå ner här för det är blockat med den. Jag kan inte paja den heller. Robin, håll koll på vägen ut. Okej, det var kvar. Han har ju dratt en sak som säker, här är ingen.
Jo, men jag ska precis ha sin name-tag. Oh, I'm fine. Var sprang han ut? Åh jävlar vad jag är borta! Fan! Jävlar vad jag flydde! Alltså jag jukar ju Hults i helvete! What should Martin Boom play next? Minecraft? One hand clapping? More VR? It was a long time ago we had VR. True. Och det finns faktiskt en ganska bra anledning till det. Och anledningen till varför jag inte har spelat VR så mycket på senaste är helt enkelt på grund av att... Wingardium Leviosa bitches, I'm getting away from... Whoa! Woohoo! Rem! Oh yes! You're a wizard, Harry. Hey, I need this car. Hur många filosofibåtar har vi gjort nu egentligen? Två va? En i våran pöl, en annan och den här. Ja, då blir det tre. Oops. No, oh no. No, you're doing the thing again. Don't be robot stamp site. Kan du testa och säga hej en gång i radion? Hej. Hey. Oh no, he's back. Terminator stamp site is back. This is not Megatron. Good. Megatron. Oh no. Nej, nej. Den där frasen låter aldrig bra, men det är kul att du försöker. I think we go this general direction. Så jag måste akta mig för all the Fortnite dancers here, okej? Okay? Det är bra. Kan du akta? Ser du inte att jag är en fisk som försöker lösa mina problem här? Och du dansar rakt in i mig? Jävla Janne. Okej, okay, kom igen nu, kom igen nu, kom igen nu. Vi måste fan hitåt. Är du den där? Mm. Nej. Är du vad bra står? Ja. Sluta skratta! Tånta en gång nu, Hubbe. Alltså, jag har en känsla. What? Jag har en känsla att jag inte står bra. Att du har drivit mig hela tiden. Nej. Men ja. Det kommer gå jättebra. Det gick inte bra alls! Det gick inte bra för fem öre! För helvete, jag byter till kluka. Han är sjukt med det, tack. Det var ju inte helvete! 90 grader fel. Röret är liksom in i soffan. Nej! Nej, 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 nej! Nej, skjut mig! Skjut mig! Spectralo! Did it happen? What am I not having? What am I not having? Det är någonting som jag inte har! Oh, I did it! I died, but I did it! I died, but I did it! Oh my god, I died, but I did it! I died, but I did it! Oh! Oh my god! What the fuck? Vi måste få inte vara i combat längre. Det är någon här som vill combata oss dock. Oj, kör du över Guapo! Stackars ja. Guapo! Whoop. Bra. Nej, det är någon mer som skjuter. Aj, fan. Går det bra, eller? Ja. Vad fan? Vad fan hände? What? Vad fan gör du? Ja, jag gör ingenting. Oh. Du hade fastnat med någon fiende så du bara buggade loss, alltså. Jag såg en skunk. Skunken! Hade inte vi jättemycket problem med att hitta sånt? Skunk! Jag tror det. Ja! Yeah, I killed a skunk. Man ska ha det till någonting. Tvättbjörns skinn. Raccoon! Raccoons, can you hear me? I've been searching everywhere. Now there's no raccoons to find anywhere. We are trying to build a stairs. We used to be best buddies. Ja, det är såhär last resort att man sjunger rätta texter. Ja, när man har tänkt för länge så bara, okej, men vi kör den vanligt. Den har Windforce-fläktar, Overclock Edition, 3 times the fans. Det är fan, den har mer fans än vad jag har där ute. Shout out. Badum kallak. Jag skulle säga bara de smutskaffade. Oh well, vi fick i alla fall advancementen och vi har döpt Svegert till Svegert. Det var det enda Svegert ville. Svegert vill inte ha ett hem. Svegert älskar att bo här i sitt hål. Eller hur, Svegert? Jag tror han sa ja. Kan du läsa högt, okej? Okay? Du får stoppa ut den här kodden i munnen, för fan, kom igen! Jag förstår att skriva under det, jag har sagt. Korta ner den! Alla är kvälliga! Och nu är jag ätta att jag är alla. Om jag vill ha ingen fanns då.
Det är inte sant. Make any sense? Vänta, va? Mattinbum utan... Ja. Vi kan inte, okej? Okay? Vi kan inte ha Mattinbum utan skägg. Kolla här. Alltså, oh my god, kolla. Det är fan, det ser ju obehagligt ut. Men inget mer Mattinbum utan skägg, för det är fan det läskigaste jag någonsin har sett, alltså. Du ska ge jag ser han. Sen... Jag ser han. Nej, ta inte mitt ägg. Jag ska ta honom på ägget. Nej, ta mig inte. Fan vad jag blir stressad. Ingen stress nu. Vi är precis bakom. Yes! Jag hittade den. Nej, stoppa han. Jag kommer bli 2/3 cool. Nej, han kommer. Han kommer alldeles snabbt. Han fick den då. Nej, hoppa över den. Ja! Nej, han fick den. Fan. Vi får ta den av honom. Så, nu kan du få putta sig där. Thank you. You're doing God's work. Och nu ska vi bara se här, nu ska vi slå dig tillräckligt många gånger så att du dör av ett skott sen. Så vi kör 1, 2, 3, 4, 5. Fuck! Jag hatar Carita. Oh no, wait. Oh nej, är det när jag äter skit eller? För er som inte har sett Stamsites vlogg så åt jag skit när vi var uppe i Gävle. Och när jag säger äta skit så menar jag att jag slår i när jag ska springa snabbt på ett ställe. Jag ska se här. Ja, kolla här. Kolla nu. How the fuck can you survive? Into the box! Oh, I gotta get into the box! Alltså det... Oh my god. How is that even possible? Jesus. Possible. Kom då, Josef. Oh! Ja! Damn it! Stäng då! Du är lite som så här foton innan man framkallar dem. Negativ. Jag är inte alls negativ. Vad snackar om? Okay. Jag är positiv alla bilder. Så att, vänta, det är bara negativt att vara positiv när det gäller sådana bilder. För att en positiv bild är ju redan en liksom framkallad bild. Precis. Vilket betyder att en negativ bild kan du printa hur många som helst av. Men en positiv bild kan du bara... Det finns bara en då. Ja, precis. Jag är en positiv bild, du är en negativ bild. Det finns hur många som helst av dig, men bara en av mig. Oh! Nice. Men, vänta. Vart? Blå. Nej, men... Grön. Gul. Röd. Gul sa jag. Gul den... först. Okej. Okay. Gul. Sen röd, Timmy. Ja. Sen blå. Sen... Nej. Gul. Gul. Röd. Blå. Blå. Grön. Så, bra jobbat. Bra, okej. Okay. Då är vi redo att gå vidare. Alltså det bästa är ju engelska än så länge. Setting, video, sound. Nu börjar det! Go! Okej, okay, det är bara jag som racer. Ska man vänster eller höger? What? I don't know. Okej, okay, jag har en sån här grej. Hur använder jag den då? Katten, jag har fisk till dig katt. Vi kanske måste genskjuta den. Wang, kom hit. Give me that, katt. Älskar mig katten. Katten. Spring inte iväg. I will give you the food. You are my cat now. Okej, okay, vi har en katt. 1 out of 11. Kriget är inte slut. Jag bara, lite paus du vet. Alltså, okej. Okej, micken flyger iväg för att den blir så himla, fattar ingenting av vad Marcus säger här. Alltså, fattar ni om det skulle vara så i krig i verkligheten? Det hade varit skönt på ett sätt, men liksom bara, I shoot you with my gun. Bang, bang, okay, bang, bang. Okej, okay, du sköt mig. Men vi tar bara en paus. Om 10-15 år, då kommer jag komma tillbaka. Och då blir det krig igen. Vem gör så? Kom här, chop. No. What? What is going on? Okay. It's good. Go, we can do it. Jävla Scooter Brothers. Yo, Real Benny, this is gonna be a video. Smile, chat. You're on YouTube. Jag spelade muck med mina tittare. Ni kan inte ana vad som hände sen. Punkt. Oh no, Ivan.
Oh well, here's the content. Norman Hey Jack Scarbarothy Romulus 16 Renada Meds Juice 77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 7
Martin Burgs bästa av. Martin Burgs bästa av.